En vanlig fråga vi får är om man behöver ha toppbetyg för att komma in på Chalmers. Kan säga att det hjälper, men det är inte alltid nödvändigt. Det beror på vilket program du söker och det också varierar väldigt mycket från år till år. Du kan komma in på Chalmers via dina gymnasiemeriter eller du kan till exempel ha kompletterat med komvux. Du kan också ha läst på folkhögskola eller gjort högskoleprov. Beroende på vilket program du vill söka till så kan du göra till exempel matematik- och fysikprov eller vill du läsa arkitektprogrammet så kan du göra arkitektprovet. Jag valde att göra högskoleprovet och därmed söka i två urvalsgrupper för att då har man större chans att komma in på sitt förstahandsval. Man behöver absolut inte ha toppbetyg för att komma in på Chalmers. Det finns jättemånga olika vägar. Jag vet några som har gått tekniskt basår innan. Under gymnasiet så läste jag teknik med inriktning design och produktutveckling. Och jag gick även NIU med inriktning friidrott, vilket gjorde att jag inte kunde välja till de här kurserna man behöver för att bli behörig till ett civilingenjörsprogram. Så där fick jag basåret för att läsa till fysik 2 och matte 4, men fick då alla andra grundkurser på köpet. Alla kan söka Chalmers tekniska basår. Åtminstone om man har avslutat sin gymnasieutbildning och har behörigheterna svenska 3, engelska 6 och matematik 2. Det är i princip som att läsa på Chalmers. Så man kände att när man kom till Chalmers så hade man lite rutin och man kände igen lite i början av mattekurserna och sådär. Så det var en väldigt bra förberedelse för att veta hur det är att plugga på Chalmers sen på riktigt. Eller på riktigt kanske inte ska jag säga. En annan väldigt bra sak med Chalmers tekniska basår är att man får en garantiplats. Och det innebär i själva verket att man är garanterad en fortsatt utbildning efter basåret om man klarar basåret. Garantiplatsen gäller Chalmers alla program förutom sjöbefärklass 7, arkitektur och affärsutveckling och entreprenörskap. Om du läser på ett annat universitet och vill byta till Chalmers, då kan du söka via senare del av program. Det är inte alla program som öppnar för senare del. Det måste finnas plats på programmet. Jag har läst ett liknande program på ett annat lärosäte och kan tillgodoräkna kurset som jag redan har läst. Och hoppar in lite där jag passar in på Chalmers. Kurser som jag redan har läst behöver jag inte läsa igen, utan jag läser kurser som jag behöver läsa för att kunna ta examen från Chalmers. Vi kan inte garantera vilket årskurs du ska börja programmet på. Du måste först bli antagen och sen studieplanera. Efter du har studieplanerat så kan man se om du ska börja på årskurs 2 eller 3. Jag var inte så orolig att jag skulle välja fel program för att jag visste att möjligheten alltid fanns att försöka byta. Och i värsta fall, om jag inte var nöjd, så skulle jag alltid kunna hoppa av och försöka söka ett annat program nästa år i värsta fall. Är det så att man vill byta program så finns det ett litet fönster mellan 1-10 oktober. Och det är också någonting som vi studievägledare träffar studenter. För det kan ju vara att man känner att det här var helt fel program. Och då kan man träffa oss och så kan vi prata om vad är det som du är mer intresserad av, vad är det som du hellre vill göra? Det är jättemånga i min klass, eller i alla fall några stycken som jag kommer på rak arm, som har pluggat någonting annat innan, tyckte att det inte känns bra och sen valt en annan väg. Det är inte säkert att du får byta. För att kunna byta då måste du uppfylla några krav och det måste finnas plats för program. Tänk också på att ditt meritvärde, det meritvärdet du kom in på det programmet du läser nu, måste vara lika med eller högre den personen som blev sist antagen till det program du vill byta till. Och det ska gälla innevarande år, urvals 2. Jag tror att alla vet innerst inne, om man bara, det är mer att man ska ta sig tiden att stanna upp och reflektera, sätta sig ner och gärna skriva ner vad är roligast, vad är inte roligast. Och det är helt okej, man kommer ju sällan, tror jag, hitta en utbildning där allt är kul. Så att sätta sig ner, reflektera, gärna fråga vänner och familj, för de känner ju en väldigt bra och kan ibland se saker man själv inte ser.
Jag tror att det viktigaste är att välja ett grundprogram som man tror att man tycker är mest intresserad av. Det viktiga är ju att ta sig igenom kurserna på ett bra sätt och tycka att det är roligt och ha energi kvar även efter studierna. Och jag tror att man gör det på det bästa sättet genom att vara intresserad. Ja, när jag valde vilket program jag skulle läsa på universitetet så det var inte självklart vilket jag skulle göra. Efter gymnasiet tog jag ett sabbatsår emellan. Men jag var alltid redo på att jag ska ha någonting med matematik och fysik. Så jag kollade helt enkelt runt vad som fanns för olika och då hittade jag teknisk fysik här på Chalmers och då blev det. Att jag hade kollat upp mycket, det hade jag. Men kanske inte var, jag var inte helt säker på att det skulle vara just det här och det kom ganska sent innan jag bestämde vilket det skulle vara. Har du sökt flera program och blivit antagen till din prio 1? Alla program som kommer efter det kommer att strykas. Så därför är det så viktigt att välja rätt från början. Du kan byta ordning på program upp till sista anmälningsdag. Efter det, om du vill byta ordning på programmen, prioriteringsordning eller om du vill lägga till ett program, så blir det som en senanmälan. Det är ju väldigt bra att kolla upp innehållet i de olika utbildningarna innan man väljer vad man vill läsa också. Så att jag till exempel hittade ju kemiteknik med fysik. Som jag kände att, men gud vad nice, då får jag ju läsa både kemiteknik och fysik liksom. Ja, alltså det är väldigt många gymnasieelever som typ är rädda för att söka en ingenjörsutbildning. För ni kanske tror att det är för svårt eller att ni inte kommer klara av det. Och det är såklart det är svårt, precis som gymnasiet var svårare än grundskolan. Men det betyder inte att ni inte ska göra det. Jag tror 100% på att ni klarar det.